Du, Jan. Jag måste säga att jag är stolt över dig idag. Du överraskar mig. Det var inte vad jag hade räknat med. Kom igen nu, Jan! Bara 10 varv till! Ner med knäna, längre ner. Längre ner med knäna. Längre ner med knäna. Längre ner med knäna. Längre ner med knäna. Och så bara 250 till så tar vi en paus. Nu går jag och fikar. Så Jan! Jan, eller kan du göra det här? Kan du det? Jan? Ja, jag heter Mats Holt. Jag jobbar som inspekterare. Och vi inspekterar om folk har betalat räkningar, om de har saker som vi behöver av dem. Våra arbetsuppgifter är på sätt och vis ganska enkla, men ändå komplicerade. Vi åker runt till privatpersoner och även ibland företag. Driver in pengar och ser till att folk betalar sina räkningar. Jan Svan här, han är fogde också. Kan du berätta varför du är här idag? Korv. Ja, nu är vi på G här. Och det ser allvarligt ut. Det är en person som har surfat runt på internetet ganska mycket. Vad har han för skulder, ska jag säga? Någon sexchatt har han varit inne på. Han har varit inne och kollat på sånt. Så nu ska Jens Fan gå in nu och lämna in papperna. Han lämnar in dem i brevinkastet så att... Jomenis gonna do. Jomeni. I get the shackle. Haba she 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 what a ha. Ja da ta she. Jens Fan för... Vad gör du där, Jan? Du kan få trycka på knappen om du vill, Jens Fan. Ja, hej, vi är från Fogdenmyndigheten här och vi skulle vilja prata med dig. Kan vi få komma in i lägenheten och titta på dina saker? Du får komma in i lägenheten där för att det svenska jag... Ja, du får tänka... Och så tar du och knäpper jackan där, för jag vill inte se ditt hår och mage på mig. Så in i lägenheten nu! Så titta runt där lite. Vi är här utav en anledning och det är att du har inte betalat räkningar. Vad är det här? Det här, mina herrar, det här är mystimmen. Hur kan den få plats där, Jan? Med så mycket elektronik. Det är konstigt att du inte kan betala elräkningar. Så att det är ju synd på en fin tv du har. Mm. Ja, det är vi som tar dina saker för att du missköter dig som medborgare. Du är inte värd... Men min fråga är, du medborgare? Du är inte värd någonting i mina ögon just nu. Du är bara en fattig... Jan Svan lämnade in posten här för en vecka sedan. Anmärk min betalning. Ja, det är ju så att vi kommer ju sälja dina grejer. Vill du ha en Xbox, Jan? En dag till på jobbet, Jan. Jag kan ta en mikropaus.